Hallå, är ni? Allt är riktigt bra med er. Med mig är det riktigt bra alltså. Vi är här, det är GTA idag och riktigt bra dag framför oss alltså. Jag har suttit och kört med lite crewmedlemmar, vi har lite boys här alltså. Och spontant carmeet har bara parkerat på kanten här. Vi har kört lite heist alltså. Vi har hållit på att sälja lite businessgrejer, hållit på att köra lite sådana saker. Och har kört lite heist så att vi ska bort till Salvage Yarden. Vi ska, vad heter det? Ja, vi håller på att fightas med en griefer. Han åkte runt och spränger oss alla och jag bara... jag skrev MK2 Queen till honom. Och nu ska jag vara MK1 faktiskt. Same bro. Det gör det inte bättre. Alltså, not gonna lie. Det är alltid någon. Alltså, jag vet inte. Alltså, jag har kört GTA med liksom med så här crew i, ja, men typ, jag tror vi grundade 2014. Alltså, sen dess. Det är alltid folk som bara... kommer från ingenstans och bara så här försöker spränga. Man bara, vi är bara ute och chilla åt Carmit. Måste du komma hit och spränga liksom. Så fick jag det. Jag fick en sån kommentar på TikTok häromdagen. Det var någon snubbe, någon sån här grabb med typ så här M4 liksom. Alltså han hade så här M4, hade så här massa videos på den. Så skrev han bara, i döda 22 i GTA så blir han böla. Man bara, så här, ifall vi gör ett Carmit och du kommer och spränger det. Alltså det är klart man börjar tokgrina fosterställning direkt liksom. Så jag vet att alltså folk har psykos alltså i spelet, jag vet. Folk behöver gå och spela COD istället. Det är GTA, det är inte COD alltså. Men vi håller på med riktigt nice robbery. Vi håller på att köra en sån här salvage yard robbery. Och 350 000 kan vi få för att sälja bilen. Vilket vi inte ska göra. För att det är en claimable bil. Så att det är en bil att starta upp den här heisten. Alltså vissa veckor så, som ni vet så har de såna heister där du kan få behålla bilen. Och nu hade de en sån. Så att jag startade upp heisten innan veckan tog slut liksom. Och nu så ska vi slå en BMW M2 alltså. Vi ska backa en M2 och sen så kan vi få behålla den. Men som jag fattar också så är det en sån här unik plåt på den här bilen. En sjukt tokig drift gjorde förresten. Så att det är liksom en speciell plåt som inte man kan få tag på annars. Så att det är enda gången någonsin man kan få tag på den här bilen med den här plåten nu. Så att det är nice att det säljs inte bilar. Och jag tror att man kan... Jag är inte säker, men jag tror att ifall vi har den att man kan sen sälja den till andra i Carmit. Jag tror det, alltså jag är inte helt säker. Och på tal om Carmit, jag har några bra nyheter kring det. Så vi ska snacka med Carmit strax. Nu ska vi i alla fall ta och köpta den här heisen alltså. Mot polisstationen är det nu som gäller. Vi ska smuggla oss in via taket här, landa Hellin. Vi har kört den här heisen någon gång förut, så att det är fett nice. Det finns dock en heis som vi inte har kört med, vad heter det? Med den här Salvager. Det är någon podium robbery. Man ska råna kasinot. Jag är jättetaj. Det låter fett kul att råna kasinot. Vi måste testa det alltså. Nu ska vi kasta ner en massa gasgranater här. Och så in på polisstationen. En panik det här igen. Okej, jag har nycklarna. Hittat dem in i cellen. Alltså vi är bara stormat den här polisstationen. Springer upp med stun gun och grejer. Okej, ska vi backa ut vår polare eller? Har honom med framme. Okej, let's go. Vi ska öppna King Tiny cell. Han är in och chillar. Okej, öppna den. Let's go bro. Du ska bara försöka få hem honom alltså. Okej, vi är utanför polisstationen. Vi har vår getaway car här. All right. Vart har vi King Tiny någonstans? Är någon som ser King Tiny? Är han... Har vi tappat bort King Tiny eller? Någon som ser honom på kartan? Ah, nej, Ludarnom. Okej, Ludarnom. Jag bara... Nej! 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 Kan jag komma loss eller? Ja då! Så smidigt. Okej, vi ska försöka få bort King Tiny från den här stan nu. Alltså, Ludde är borta med Mr. Tiny Man är borta. Alltså. Okej, vart är han? Han står och chillar inne i hörn och gömmer sig. Babblar med polisen. Det är fyra stjärnor alltså. Vi är precis framme vid vår heistbil alltså. Här har vi den. Ska bara kötta oss fram till den först. Vi är i något gang territory här. Om ni vill göra det också. Om ni vill se hela videon där vi kör den här heisen första gången. Och så här hur hela grejen går till. Så jag har den på kanalen. Vi släppte den för några veckor sedan. Första gången vi körde den. Ja, oh, den är fet. Den är fet. Ja. Kolla i vinge. Okej, okay, boysen tar den. Jag tar något annat då. Finns något annat fordon kan vaxa gula eller? Okej, okay, då får jag köra hem den här till... Ja, vänta, han hoppade ut. Har vi dogarna då hände? Okej, okay, hoppa in med Ludra. Sådär, let's go. Okej, den är... Åh, kolla, ni ser plåten alltså. Ser ni att den är... Vad står det på den? Svart, den är asfet ju. GT5R står det på den. Åh, nej, eller G5T3R. Nej, den är asnice plåt. Så att det här liksom sällsynt vad ni vet är en speciell plåt. Och så är det bara liksom att köpa vanlig så här out of shop heist. Men vi kan just behålla bilen, vilket är asfett.
Men som sagt, jag kört med Heisen för, gjorde den förra gången för några veckor sedan. Jag kan länka den på som ett kort på skärmen nu, om jag kommer ihåg. Annars så gå in och leta på kanalen, för det är en bild på en vit bil med blått neon, så att ni kommer hitta den rätt så lätt. Alltså. Remove wanted level, unavailable. Okej, då är Ludde vår getaway driver. Ja, perfekt. Han kör ner här då. Let's go, robbery complete. 20 000 spänn har vi tjänat alltså. Det där är inte jättemycket, men som sagt, vi kan sälja den här bilen och få 350 000. Så att om ni inte håller på med de här salvage yard robberies, alltså det är nice pengar. Man kan göra liksom 3 stycken per vecka. Nu vet jag inte, för vi kan använda planning computer ifall det är cooldown på den. Men så här, du har 3 heister per vecka du kan köra. Asfeta pengar. Så ni ser, vi ska snå en Pegasus Centauro som nästa, eller en Canis Seminole. Och det är så här, enkla pengar. Ni ser, 386 000 för att snå Pegasus där liksom, alltså Lambo. Så att det är riktigt, riktigt nice. Det är riktigt, riktigt nice. Men här har vi vår M2 Inspect. Och vi kan sälja 350 000, salvage 280 eller claim för 10 000. Då får vi bollen helt gratis. Ja då. Alltså det här är så nice. Och då har vi bara M2 så där. Helt gratis. Alltså, helt gratis. 10 000 spänn kostar det. Men vi fick ju 20 000 från Heisen. Så att är det där är bra. Tack till boysen för hjälpen också. Alltså det där är fett. Får se ifall Ludde, ni ser hans jävla karate moves. Alltså det är helt sjuk i den här stubben. Får se ifall han gör dem igen då. Kan vi... Kom igen Ludde, gör dina karate moves bro. Kolla. Ser du eller? Han är helt skitsad den här stubben alltså. Han är helt... alltså kolla. Helt redo. Helt redo alltså. Kingen alltså, kingen. Men vi har kul grejer framför oss alltså. Det vi ska nu, vi ska ta och låna Luddes, alltså vi måste köpa den här sen, den är så fet. Vi är ju typ råd, vi har ju 8 millar, helt sjukt vad pengar vi har. Alltså jag spelar jättemycket GTA, det är därför så mycket pengar. Och kolla, Hated har M2 vi hämtade ut. Har han med speciell plåten då? Ska vi kolla på baken. Har han, är det här, nej, han har L22C bäst, det där är dock bättre plåt alltså. Det där är riktigt, jag trodde han slår den där plåten som vi gör nu. Det där är riktigt kingplåt alltså, vilken broder. Men vi ska göra någonting riktigt kul, och det är att jag tänker att vi ska köra lite så här temagarage grejer. Jag håller på att försöka fixa så nice och nice bilar vi kan ha på massa olika sorters bilar. Jag vill ha Formel 1-bilar, jag vill ha liksom så här street race bilar, jag vill ha liksom tunerbilar. Så att jag håller på med en idé som är att vi ska fylla ett garage, okej? Okay? Helt med Lambos. Hade inte det varit asfett? Ha massa Lambos i ett garage. Varför har Ludde en granat? Oj, där är han Jason bakom. Spräng honom, han är sjuk i huvudet. Nice, kolla Ludde, vilken king alltså. Jag bara, varför håller han en granat i handen? Och sen så bam, var är han Jason? Han har sprängt oss typ 3 gånger förut. Han kommer från ingenstans och bara slänger ut en granat. Så att det var Ludde och king. Nej, men så jag tänker att vi ska fylla upp ett helt garage med Lambos. Och... det finns en Lambo i det här spelet som är väldigt speciell. Jag tror att den är i Basement Level 1. Jag har inte kört den på 7-8 år. Men det är Vackan. Och, där står den. Och det som gör det så speciell är att det är... alltså det är ju Gallardon. Det är den vi har i verkligheten. Liksom. Det är Lambo vi köpte i höstas. Så det är liksom... det är Gallardon i GTA som finns. Och så här, den här går inte att köpa längre. De har tagit bort den här från spelet så det går inte att köpa längre. Så att det jag fick göra är att jag fick fråga någon i Crute. Jag såg någon i Crute som hade den. Så jag skrev bara, tja du kan jag få... jag lägger in en video nu på det så gud. Men jag skrev bara, tja du kan jag få köpa din Vacka? Och han bara, absolut. Följ med mig till CarMate. Så att om man har en bil man inte kan köpa som inte finns längre, för de har tagit bort som sagt massa bilar, då kan du gå till CarMate och köpa den där om någon tar dit den. Fattar ni? Så att om ni ställer en bil på CarMate på utställning, då kan någon annan gå fram och typ så här köpa den. Så att det var det jag gjorde. Funkade skitbra. Jag har inte kört den så att jag köpte den och det är liksom det. Så att det känns asnice. Så jag tänker i alla fall, tänk ett garage bara med massa Lambos. Jag vet inte, vi har 8 millar, 8,5 millar. Så vi kommer ändå en bit. Men som sagt, det är Lambos vi ska köpa så det kommer säkert bli svindyrt. Men jag tänker, vi åker och pimpar upp den här. Jag vet inte, nu när jag pimpad lite halvt. Vi köpte den, jag tror det var det 10 vi köpte den av. Så att han har ju pimpat den. Vad nice det här känns. Det måste man säga, det här känns jättebra alltså. Det här känns, oj det är Jason, akta för honom. Okej, Ludde fixade. Alltså Ludde, han har 200 IQ. Alltså. Han bara löser grejer utan problem. Gud vad sjukt, jag har inte kört den här bilen. Alltså... jag körde den här bilen 2013-2014. Det här var en av mina favoritbilar. Det här var den första bilen vi köpte på Fredgubben på PC 2015. Alltså. Första sportbilen vi köpte. Så att, alltså, jag älskar den här. Okay. Det är vackert. Men jag hade aldrig trott att det skulle lägga en sån här i den. Alltså, jag hade aldrig kunnat tänka mig det. Tänk ifall jag visste det så att jag spelade GTA förut. Med den här bilen. Bara, vi kommer ha en sån här i verkligheten. Jag hade kissat på mig. Alltså, jag hade kissat på mig alla dagar i veckan. Okej, så att vi har roll cage inuti. Men ta bort buren. Den ska vara så som verklig som möjligt. Så ta bort buren inuti. Uppgradera allt vi kan. Stock exhaust. Men vi kör stock över faktiskt. Det ser snyggt ut. Hood, carbon hood. Det vill vi absolut inte.
Det är så kul när bilen ser så gammal ut i det här spelet. Lost Theft Prevention, Plate, E-Cola, Sprunk. Vi får skaffa oss L22-plåt sen. Alltså. Vi har ju reggplåt BRB på Lambon i verkligheten. Alltså det är den bästa plåten man kan tänka sig. Ingen spoiler. Vi har inte spoiler på Lambon i verkligheten än. Jag har köpt en spoiler dock, men vi har lite problem. Jag ska ta det i en video sen. Så för er som inte ens har någon aning vad jag snackar om. Så på andra kanalen har vi... Jag gör jättemycket videos. Jag gör mycket bilvideos. Så att alla våra bilvideos gör jag på den kanalen. Så hoppa in och kolla på dem. Den heter Morris Hill, som mitt namn i verkligheten. Liksom. Så att det finns fett mycket bilvideos där om ni vill kolla. De här fälgarna är rätt så lika i verkligheten. För de har liksom såna här bolts. Men den silvriga kanten förstör. Hade det inte varit för den silvriga kanten hade de varit rätt bra. Alltså. Här är ju värsta så här Ferrari-fälgarna. Skitsnygga. Jag vet inte vilka fälgar vi ska köra. De här kanske är rätt bra, de vi har. Alltså. Eller hur? Nej, de här kanske är bättre. De här ser väl... Eller? Jo, men de här ser typ lite ut som de i verkligheten är. Inte helt hundra, men nästan. Jag ska kolla från bild på hur de ser ut. Alltså, nu vet jag inte om det här är bästa bilden, liksom. Men ni ser, de är svarta och så har de såna här silvriga. Alltså, de är rätt så... Det är fem ekrat. Typ fem ekrat. Och sen så har de såna här silvriga på sidan. Så att den här är... Det är för många ekrar, det är det. Hade varit färre ekrar... Hade det varit typ så här lite mer så där kanske? Eller ni fattar. Ja, den är inte helt perfekt. Den här kanske är bättre då. Jo, men den här är typ bättre då. Så vi kör med här då. Mercy Concave. Jag tror det får bli dem. Alltså typ de här då. De här fällena är riktigt bra och riktigt nära. Men hade de haft silvriga sådana små bultar runt. Då hade varit king. Typ som de här har. Okej, ifall det är någon av er som hittar någon riktigt bra däck vi ska ha. Då får ni... Eller riktigt bra fälgar som vi ska köra. Då får ni se till alltså... Jag har inte tonade rutor i RL, så vi skippar det här alltså. Jag vill tona rutor i RL, men jag vet inte, jag har aldrig testat tona framrutor. Så det ska bli mycket strul med det alltså. Jag vet inte vad jag orkar. Okej alltså, vi har det. Vad fett det här är. Det här känns hur bra som helst alltså. Det känns inte så bra. Kan jag ta med dem här? Jag kommer inte göra dem. Tryck på boys. Let's go. Vad snällt. Tack. Oj, jag höll på att ta slut här alltså. Jesus Christ, Ludde glider inte cut i säggen. Alltså det här är så fett, tycker vi har Lambon i GTA nu. Den här bilen kommer vi glida runt i så mycket alltså. Vi kommer göra det. Den här bilen ser så himla gammal ut i det här spelet och. Alltså det är en sån här 2013-bil och så här. Alltså Lambon i verkligheten från 2009, så att det är en gammal bil. Men jag tycker den har åldrats väl alltså. Den har inte åldrats jätteväl i GTA. Det har den inte gjort alltså. Men i verkligheten tycker jag den har åldrats fett väl. Ja, vad fett det här är. Okej, jag tänker så här. Ifall vi ska göra ett Lambo-garage, då vill vi ha ett garage med typ 10 bis plats med bara det. Och jag har tänkt lite på det, men jag tror att här uppe, alltså, det här är nog bästa stället. Men om vi drar upp hit till vårt 100 bis garage, så att, eller 50, det är 50 bis garage, jag skojar, mitt här. Men vårt 50 bis garage, för här kan vi också göra om till våningarna, så vi kan designa hur våningarna ser ut. Hade inte det varit asfett? Jag vet inte vilken våning vi kör in på, men vi tar ettan då. Ettan får vara Lambo-våningen. Jag vet inte vad mer för ett temagarage ni skulle vilja se, men jag tänker typ så här ett garage med Fast and Furious-bilar. Jag håller redan på att jobba på det. Alltså. Jag behöver gå upp i level i Car Meet. Jag behöver bli level typ 130 eller något i Car Meet. Jag är level 100 just nu, så att jag kämpar. Men jag vet inte, Lambo-garage, Ferrari-garage kan vara nice. Fast and Furious-garage, garage med HSV-bilar. Ni får droppa lite kommentarer vad ni vill se. Alltså. Okej, flytta bort den här. Vi har en Formel 1-bil där. Flytta bort den och sen så designar vi... Hur gör vi för att... flytta den här till level. Ta den till level 2 då. Sådär. Okej. Kan vi designa om interiören på något sätt? Jag för mig det. Vart gör man det? Är det här på datorn eller? Jag måste säga det här garaget är ändå fett att vi har så här. Att vi har liksom litet area man kan gå runt och chilla i här inne. Och en till dator här då. View the security cameras. Ej vad nice det här är. Kolla vad fett det här ser ut. Det här vill man ha i RL alltså. Här. Okej, man gör interaction menyn. Så att customize level. Indulgent, industrial eller immaculate. Ska vi testa, om vi låter den här våningen vara så här. Alltså vi testar gå ner till våning 2 och så testar vi byta där. Då. För jag vet inte, helt ärligt, det här temat vi har nu, svartguldiga. Det passar rätt bra för Lambo, eller svartgult. Det passar rätt bra för Lambo garage. Alltså. Jag tror det skulle funka bra. Tänk så här med loggen och grejer till. Så jag tror vi låter den där vara kvar, eller hur? Och sen, oj här är svartrött. Aha, blir allting... Jag vet inte, vi lär oss tillsammans här nu. Ooh, okej. Okay. Aha, man kan förhandsvisa. Okej, okay, vi behöver inte köpa. Så att om Eclipse Boulevard Garage... Men är det här bara den här leven for this floor? Eller alla? Hur ser immaculate ut? 100 000 kostar den. Då ser det ut... Åh, premium.
Case, jag tror att alla våningar är en färg. All, det här är liksom röda våningen, där ovanför gula våningen. Och sen så kan man, för kolla, nu är det svart igen. Så ser vi gå till trean. För jag hoppas att man kan göra om alla olika våningar efter sitt egna behov, fattar ni? Så att man inte alla samma. Det hade varit dröm, alltså. Ah, jo, men hallå, här är det så ju. Kolla, här är ju lila, men här är det ju en annan... Kolla, här är en helt annan nivå. Här är ju industrial. Och vi kan ta indulgent här för 188 000. Och då får vi, då blir det så här svart. Kiss, att alla har sin egen färg. Vi har ju svart, rött, lila, så finns det säkert fler. Det här är ju asdrömmigt. Okej, men vi kör. Jag tycker nivå 1 vi är på för Lambo, den är redan bra. Alltså, den har typ det mesta vi vill. Så att Gallardon är klar. Vi behöver Infernus. Jag vill ha en Countach. Jag vet inte vad mer för Lambo så finns. Jag ska kolla för jag har några fler, alltså. Jag tror jag köpte en Infernus för inte så länge sedan. Okej, ställ Gallardon på pallplatsen. Och den får stå... Det här är bästa, alltså. Okej, den får stå där borta. Den får pallplats. Åh, vad fett det här är. Kolla vad nice. Okej, låt oss ringa mekanikern och kolla om vi hittar någon annan bil. Jag kom precis på det. Man kan ju ändra om. Det här är så himla high-tech. Man kan ju flytta bilar från... Från nu för tiden, från interaction-menyn. För att vi inte kunna åka runt till alla olika garage... Jag menar som boxar mig, bro. Men bro, låt mig vara. Jag håller på att orka. Kan någon ta han? Skjut han. Kom igen, voila. Kötta honom. Någon plockar han, alltså. Okej, kolla vilka legender. Ja då! Är det där? Hej, Jason är med oss. Är han polar nu, eller? Han är på att spränga oss innan. Är det någon som ser någon fet Lambo? Weaponized Tampa, Cypher... Italy GTB, nej, har vi några fler Lambos eller? Ja, ah, här har vi, Infernus har vi. Och Torero, är Torero också Lambo eller? Jag är inte helt säker. Penumbra, Centorno, vi har en Centorno. Just det, jag köpte den för typ 2 veckor sedan. Jag glömde bort det, jag har tänkt på den här idén ett tag, alltså. Okej, Centorno, flytta den till vårt garage där då. Alltså det där är för enkelt, du driver. Och sen så flyttar vi Infernusen också. Åh, det här kommer bli så nice. Till garage där. Okej, så där. Nu får vi se. Jag vet inte om de här bilarna, alla tre bilar är flyttade nu. Vi testar. Gå in. Jag flyttade Toreron. Vi får se. Ifall det funkar, då borde vi ha fler Lambos här inne nu. Alltså. Då börjar det bli. Då kan det börja bli någonting det här. Alltså. Är det här... Åh, kolla Torero. Är det här... Det här är ju Countachen. Det här är ju... Eller? Jo, det är det ju. Kolla. Jo, det här är Lambo Countach. Okej. Det är Pegassi. Så att Pegassi är alltså... Det är ju Lambo i det här spelet. Så Pegassi Infernus. Okej, vi har Murcielagon här. Det här var min gamla favoritbil i GTA förut. Alltså. Vi har Lambo Countach här borta. Och sen så har vi Centornon. Någon som vet vad för bil det är. Är det här typ så här Sesto Elemento liknande? Det här är någon hittepåbil tror jag va? Är det någon som vet vad för bil det ska vara? Det är någon gammal 2013. Jag tror det är typ så här Sesto Elemento Reventon liknande. Och sen har vi Gallardon alltså. Okej, ska vi... Ja, men plocka bort. Jag tror Torero kan vara nice och pimpa. Har den dörrar? Ja, den har dörrar alltså. Har den här några som man kan skjuta så här missiler? Jag vill typ minnas att den har det alltså. Jag tänkte få ut och simma. Den kanske inte har det. Kanske bara... Upp, sorry! Aj, nej, det är inte alls sorry. Det här är karma. Det här fick jag på att ta på en boxa på middagen alltså. Mitt i en interaction med det. De blir söndervevad, du vet. Alltså jag måste säga, det är riktigt Wolf of Wall Street vibe med den här bilen. Sen så lamporna uppe med poppar headlights. Det där är fint alltså. Det där är riktigt, riktigt fint. Okej, så att vi har 4... Okej, vi behöver köpa en till Lambo. Då har vi gjort halva garaget. Det känns ändå bra. Om vi kan göra halva garaget idag så att det är klart. Det hade varit en dröm ju. Låt oss se. Finns det några mods för den här då? Och jag tänker att alla bilar ska vara fullpimpade också. Alla ska vara maxade. Alla ska vara körbara. Alla ska vara nice. Vi ska inte vara så här... De ska inte vara... Nu är det dumt att vi moddar här. Vi borde nog modda i... Jag vet inte, jag gillar typ den här alltså. Vi borde i modda... Åh, skojar! Kan vi ha Big Diffuser? Det är typ fett race. Vi får se om vi behåller kvar där. Jag är inte helt säker. Nej. Nej, men vi låter det vara stock. Det är ju snyggast där. Rear panel. Black panel mask. Åh, det där kör vi. Det såg ju kontaktigt ut. Eller hur? Okej, vi kör den. Alltså, det här är det roligaste någonsin. Engine tubes, maxa motorn. Vi kan ha skydd över. Oj, vad fult. Cut cover, dual scoop. Nej, men vi låter det... Eller? Jag vet inte. Kör vi? Nej, men vi tror vi låter det vara stock, va? Okej, okay. Vi kan alltså ha en front spoiler på fronten om vi vill. Alltså, det där är aerodynamic. Gud, vad sjukt det där såg ut. Xenonlampor kör vi. Plåten, vi har inga specialplåtar här. Primary color, vi målar den så att den är samma som... Eller så vi låter den vara som den är nu. Nej, men den här är bra för den är lite blå i, så den var faktiskt fin. Vi låter den vara där. Spoiler, jag tror vi kör en liten... Ah, kolla. Vi kör classic spoiler. Eller curved spoiler. Nej, men vi kör classic spoiler. Classic lippen spoiler.
får man ha. Okej, men den känns mest original, så den då. Vad nice det här blir, du driver. Och sen så sänker jag, inte överdrivet, men ändå sportsänkning, transmission. Uff, det här kommer kosta mycket pengar, men det kommer vara värt det. Okej, de här fälgarna, var inte de typ fett perfekta? Pepperpots. De känns väl ändå väldigt kontrasch, eller hur? Tires, enhancement, bulletproof tires. Okej, nu har vi en fullmoddad kont. Det här är nice. Åh, vad fet är det. Kolla vad glassigt. Okej, jag är lite osäker i fusen. Vad känner vi? Är den för mycket eller är den nice? Den kanske är lite överdriven. Ni får droppa en kommentar, alltså vad ni tycker. Men ja, kolla sneak så här också. Har vi fet här RS7. Men det borde också vara typ garage med bara tyska bilar. Som sagt, droppa kommentar vad ni ser för olika temagarage. Alltså. Kan vi... Jo, men kolla vad fett det där är. Det där ser ju bra ut på riktigt. Alltså. Jag gillar den där jättemycket. Det är en bra modell i spelet också. Som sagt, jag tycker... Här är grabben som håller på att spränga oss innan. Alltså, jag kan, alltså det är någon, kolla här. Vi har fet BRZ, fet Koenigsegg, ändå fet Lambo, fet RS7, fet Supra, lite moddad, fet Aston Martin. Sen det här snubben. Och gissa vem det är som åker runt och spränger alla. Det är han som åker runt och spränger oss typ 3 gånger. Och så här, som sagt, jag vet inte varför folk kommer ut och spränger folk som bara chillar typ så har karmit. Då är man lite sjuk i huvudet alltså. Men samtidigt, jag ser mönstret. Åker man runt en sån här bil alltså, återigen, då är man lite sjuk i huvudet. Inte på grund av färgerna, utan på grund av fälgarna och custom tires. Det är där, och neonet, det är där sjuka huvudet kommer in alltså. Åh, nej, du driver! Kan man ha den nedkabbad? Kolla, Backstar är ju Spider! Va? Du skojar, för vi har en, man kan hämta en gratis Koenigsegg från CarMeet GTA Plus den här månaden. Vi måste göra det. Men jag har inte gjort det, för jag vet inte vad vi ska göra med den. Men alltså, du skojar, vad fet! Vi måste hämta en. Backstar är pimpat sin jättenice. Så här annorlunda pimp. Och BRZ, väldigt clean. Den här gillade jag mycket alltså. Jag gillar den här fett mycket. Okej, ropa in Lambon, skicka tillbaka den till storage och så ringer vi nästa bil till slakt. Ta Centornon då. Och jag tänker, jag vet inte om den finns. Ska vi kolla? Tudor får det bli. Kolla för det finns några Lambos här vi kan köpa. Här har vi Ferrari Roma. Det var nice för ett Ferrari garage. Ja, härligt. Ah, du driver. Pegassi Torero XO. 3 miljoner kostar den, men det här är den nya kontaschen, alltså 50-årsjubileumet. Jag tänker att vi beställer en sån. Alltså det får bli vår 50 bil. Det känns som perfekta 50 Ferrarin. Eller vad heter det, Lambon. Så ta den till Eclipse Boulevard Garage. Så där. Okej. Okay. All right. Nu är det på G, alltså. Nu är det på G. Ja, det här känns som 2013 alltså. Jag vet inte hur många som kommer ihåg det. Men jag hade ett avsnitt som hette GTA Kromad Centorno eller någonting. Alltså typ att de mest visade videos back in the days. Jag köpte en Centurion och så bara gjorde vi en krom. Det var så nice. Alltså jag saknar den bilen. Jag vet inte vad vi ska göra med den här alltså. Hur ska vi göra Centurion? Race splitter. Nej, men kör lite alltså. Painted rear trim. Aldrig i livet. Den låter vara kolfiber. Chassi. Sideblades. Alltså kom ni ihåg den här bilen var the shit i GTA? Ja, alltså hade du en Centurion och du var kingen alltså. Du var... det här avgåsröret har helt importat fanns. Du var... Men de här avgåsröret måste vara nya eller? De här kommer inte jag ihåg. Jag tror att det här var den sista som fanns förut. Den fanns. Den där fanns. Den fanns. Och den här. Men de här är nog nya, helt ärligt. Den här fanns inte förut. Aldrig i livet alltså. Okej, okay, men kör Quad-exit då. Det blir fett nice. Nej, men den här bilen måste vara en av de mest hypade back in the days. Alltså. Pegassi Hood kör vi. Den är ju skitsnygg fortfarande. Den ser cool ut alltså. Det är det. Men det här var liksom, hade du en Centurion och du var verkligen kingen alltså. Oj, Italienflaggen. Det där, jo, men det här har fått nya liveries och grejer. Det här fanns inte förut. Modern Living. Det här fanns inte alltså. Aldrig i livet att det här fanns. Abstract, nej, det här är nytt. Det måste ha fått nya mods. Det är det som har hänt. Vad nice att de ändå uppdaterat den. Rockstar Motorsport, den var typ fet. Spoiler, jag får se om vi kommer ihåg. Det fanns någon konstig spoiler som... Ah, det var den här. Alla hade den. Den här Racing Spoiler hade alla. Det var Centorno Vingen nummer 1 alltså. Pegassi Wing, den är ny. Flat Wing, den här också ny och skitful. Den var hemsk. Elongated Race Wing, den här är också ny alltså. Oj, de här är nya, de här vingarna. Vad nice. Men ska vi köra den här standard Centorno vingen eller hur? Racing Spoiler. Det var den som fanns förut som alla körde. Vad nice att de har till nya mods till gamla favoritbilar. Alltså det här är ju skitkul. Windows, okej, okay, så där är nya modsen. Vi får se vad vi gör. Alltså jag önskar man bara kunna måla med fällen svarta. Det hade varit drömmen. Men vi får se vad vi gör med färg. Ska kolla hur krom känns. Alltså det hade ju varit roligt, eller hur? I throwback. De såg ändå rätt nice. De såg lite mer moderna ut. Och jag gillar att det är mycket däcksida. Det ser skitbra ut. Bulletproof tires. Åh, ska vi eller? Jag har inte ens tänkt på hur vi kan göra det. Alltså de här custom tires är ändå nice. Det här är ju snygga custom tires. Inte som de man hade där utanför. Alltså. Ska vi köra ett par... Jag vet inte. Ska vi köra ett par Chappelle gula då? Vi vet inte hur ska färga. Så alltså, ska vi kroma den eller? Ska vi kolla hur det ser ut? Eller kör vi...
Oh, det är vidrigt alltså. Det är vidrigt, men det är asnice. Det ser ut som det ska. Det är som det är exakt där en bil ska vara. Classic, matt, svart, lite så här Batmobil-look. Vitt. Då har vi för sig alla bilar vitt ifall vi ska köra vitt. Det här var ju typ inte helt dumt alltså. Vitt med lite gula detaljer. Lite för mycket gult där bak. Fronten var snyggare. Jag vet inte. Eller kör vi svart? Eller kör vi gult? Race yellow alltså. Det är ju bara maxat. Ska vi? Det var inte så dumt alltså. Vi kör det. Jag tror det passar. Kan vi köra svart på andra färgerna? Ja, det kan vi göra. Ja, det blir snyggare. Kör svart på... Ja, det blir skitmycket snyggare. Du driver, den här bilen blir ju asnice. Mina vänner, gå och köp en sån här. Centornorna, så de håller en. Och om de inte finns att köpa, för jag tror att jag köpte den på Simeons när den fanns. Om de inte finns att köpa så hör av er till mig, för jag har den. Så ni kan köpa den av mig i CarMate. Så kan jag bara åka in med en CarMate och köpa den av mig. Det här var ju asfet alltså. Du driver. Nej, vad glad jag blir. Den här kommer ju köra runt på riktigt. Kolla, jag tror folk gillar den här alltså. Och vår nya Torero XO har kommit. Nej, jag tror folk kommer gilla den här på riktigt. Den är ju nice. Vi har Walla, han har BRZ, vi har Sneaks. Åh, vad nice, alla S-Bone eller vad det heter. Den där är fet alltså. Baxter har McLaren. Nice, men här är ni eller? Det här är inte... Är det? Ser det fortfarande så bra ut? T20. Men här är ju gammal 2015-bil. Ser det fortfarande så ny ut? Den har åldrats väl alltså. Men jag tycker vår Lambo, jag tycker den är skitsnygg. Jag tycker den här blir bra på riktigt. Ludde skrev i chatten, han bara custom tires. Jag vet inte, jag gillar dem ändå. Vi får se, de kanske riker sen, men jag tyckte det var kul. Jag tänkte att de skulle ha accentfärg. Det blev inte så mycket accent nu. Det blev ju mer liksom så här. Det är samma färg som bilen. Men jag gillar custom tires ibland. Ibland gör det. Jag tycker att det är så nice att du får en bil som är lite roligare ut. Ibland kan det se lite tråkigt ut utan custom. Eller så här, det kan förhöja liksom roligheten. Kan jag snor den här motorcykeln och gå och hämta min bil borta eller? Vi har två bilar till att pimpa och sen är vårt halva garage, Lamborghini garage klart. Vi får se vad som händer med Inferno sen. Och vi får också se när vi gör andra halvan på vårt GTA garage alltså. Eller vårt Lambo garage, för jag menar, vi har bränt mycket pengar idag alltså. Mycket pengar har försvunnit på det här halva Lambo garaget. Det kommer ju bara bli mer på nästa. Ja, det finns, de har fortfarande inga mods på den här bilen eller hur? De har inte lagt in några mods, det är vingar de har. Ja, men vi kör väl high level spår och den jag brukar köra förut alltså. Jag brukar köra den så här i orange. Det var min absoluta favoritbil i spelet. Alltså när jag körde GTA som mest förut alltså 2013. Det här var den bilen jag hade kört absolut mest. En sån här i pumpkin orange alltså. Jag hade någon sån här speciell crew färg. Jag vet inte vad vi gör nu. Det är nice ifall den kan matcha. Ska vi köra så här race yellow igen eller? Nej, den ser så gammal ut bredvid... Jag tror den ser fett gammal ut bredvid Centornorna, så alltså. Den ser så omoddad ut på något sätt. Det är väldigt svårt med Infernusen alltså. Och antingen kör man någon sån här look alltså. Lite, ja men lite silvrigt typ. Men jag vet inte, jag har tröttnat. Alltså jag har tröttnat redan när jag pimpat den. Jag tror inte jag kommer gilla den, jag kommer inte köra den. Vi ska testa gula alltså. Även fast det är lite risky med tanke på att det blir... Vi kör den här mer. Istället för så här gul så kör lite guldigare gul. Jag tror det istället, för jag kommer aldrig köra den ifall vi inte har den i den här färgen. Alltså. Eller ifall vi har den här gråa. Jag tror den bara kommer stå och damma då. Liksom. Men fast det var ett clean så lite tråkigt tyvärr. Okej, vi får se så här. Då. Det får bulletproof tires. Jag är inte helt nöjd. Jag vet inte, om det är någon av er som har en snygg färg nu så hjälp en broder. Alltså. Kolla Luddes bil. Vad fet den där är. Oj, alla är passive mode där. Är det, någonting har ju gått snett. Alltså. Något har gått snett. En grabb på en fyrhjulig, då vet man att det är bra grejer alltså. Gud, okej. Okay. Vi har, åh, nice. Åh, det är turism. Den har också fått nya mods ju. Ser ni att den också är nya mods? Nice, okej. Okay. Då har vi en sista bil kvar och det är den gamla, eller nya. Nygamla kontaschen alltså. Det kommer bli fett. Vi får se vad vi gör med, men jag tycker Infernusen blev rätt bra ändå. Den ser rolig ut. Ja, det vill, man vill köra den i alla fall, så känner jag. Okej, okay, vi tar den här. Åh, vad fet den är. Oj, den är asnice. Den här bilen kommer vi köra med inte mycket. Är den super eller? Ja, det är superklass. Oj, du driver. Vad snygg den är. Nej, den här gillar jag fett mycket. Det är asnice. Jag tror inte vi har köpt den här förut. Jag tror aldrig jag köpte den. Den släpptes. Den släpptes åt år sedan tror jag. Nej, den här är nice. Jag tänker att vi åker bort till Autoshop och moddar den där. För att dels får vi rabatt när vi gör det. Men vi tar oss också bort från kaoset. För vi hade nog bara dött det för vi var kvar där. Det var det CarMeetet som var där en gång. Är snow more alltså. Oops. Jag rullar in i Torero XO. Den här ser riktigt bra ut. Och nu ser vi får typ 20 000 rabatt på allting vi köper nu. Så att det är ändå bra. Så för 50 000 kostar det 37 eller vad liksom. Det här var ju inte så roliga mods. Alltså vi kan köra en liten splitter. Men jag vet inte om vi har så stor. Kör vi bara... låt den bara vara då. Rear bumpers. Oj! Kan vi ha bumper delete? Varför kan man göra det? Kan man ha så här bumper delete med twin turbo? Eller är det bara...
Vad kan vi göra för någonting? Aggressor diffuser. Jag sjuka mot. Jag vet inte vad jag gillar den här diffusen. Lite överdriven. Kan man inte ha någon lite mer forge diffuser? Stock rear bumper. Jag vet inte. Det var lite Canards. Jag har aldrig varit ett fan av det. Alltså, vissa bilar funkar bra på, men vi kan ha grill covers. Ja, men det kanske vi kör alltså. Jag vet inte. Ja, då får vi bort det där. Men vi kör full grill covers. Det ser lite mer klassiskt ut. Engine, maxa den, avgasrör, titan. Vi kan ha 4 stycken titan, riktiga bazookas. Vi kan ha... Ja, vi kör det. Bazookas, titanium turbo. Livery, trike. Åh, nice. Vi kan ha lite Pegassi på sidan i vitt, two-tone. Okej, okay. White pinstripe. Och den här... All right, nej, men det här ser typ nice ut. Vi kan ha split cam och lite konstig bilförare. Dock, oj, det här var typ snyggt. Monochrome var typ asnice. Man ser ju knappt. Åh, det här var ju skitsnyggt. Jag vet inte, jag tror vi skippar någon livery. Jag vill nog ha det mer klassiskt alltså. Eller? Är det tråkigt? Jag vet inte. Roof. Forged roof. Carbon. Det är mycket tråkiga mods på den här bilen, måste jag säga. Modsen var än så länge väldigt besvikelse. Allting är liksom väldigt... Det är så här samma sak fast det är typ 100 olika färger. Eller fattar du vad jag menar? Det är ingen som ser speciellt annorlunda ut liksom. I vingen då? Kan vi ha kontarsvinge? Så här klassisk men ändå typ nice. Inte för... Vet inte. Ja, ah, här är det ju för sig den. Jo, men vi kör den va? Superwing. Låt oss göra det. Så sänker jag lite lagom. Alltså det här är ju nice faktiskt. Låt oss se vad för färg vi målar den i då. Chameleon. Vad har vi? Om vi något lite så här vitt liknande. Då är det typ den här då. Ja, lite för... Här, off-white pearl då. Vi kör den eller? Lite mer roligt än bara vitt. Eller snygga med bara vitt kanske. Kanske inte behöver spicea till det så mycket. Typ cool den här gröna. Ja, om vi tröttnar på bilen, då kör vi den här monochrome sen och gör någonting med det. Men nu så ser den ut så här alltså. Jag tror nästan vi låter fälgarna vara också. För det finns inga fälgar som är så snygga som de här. De är riktigt bra alltså. Ni ser, ska vi ta något annat så blir det bara... Oj, nej, det var typ nice ändå. Men ni ser, fälgarna är helt sjuka alltså. Det är så synd att man inte kan måla om dem bara. Jag hade jättegärna tagit dem typ lite mer kromfärgad alltså. Se hur den är alltså. Jo, men den här är ju nice. Den ser ändå lite så här, det ser lite... Wow, wow. Det ser ändå lite... Oh my god, det är en grabb med laser. Det är en tank! En tank, kör bro, kör! Stick, digger. Har någon jazz har tankar? Har man tank, då är det bara att dra. Alltså, finns det, jag vet inte om man pajar den. Är det inte typ 50 explosioner? Nej, vad fult. Har vi en... Aha. Kolla, nu är vi den här vingen, nu är vi kontarsvingen. Men sen när vi gasar upp nu kommer, då fälls vanliga vingen upp också. Då är vi dubbelvinge. Nej, inte så här bränd, då kanske vi tar bort den här vingen sen alltså. Vi har den, för nu kommer ändå bara stå i garaget mestadels av tiden, närmsta tiden. Vi kommer ju hellre köra vackan liksom. Är det... Oh my god, varför blir det där? Ja, vi har den där. När vi asfet, bara glider runt en hummers där. Men ser att den är markerad på kartan. Är det en, vad heter det? Det kanske är en agency-bil alltså, så kanske det är. Upps. Oj. Oj, kolla, de har också den. Nej, det är så mycket snyggare. Ja, där är vi skitsnyggt med lila och guldiga fälgar. Men jag tänkte, jag vill köpa... Den där är jättefin. Jag vill köpa Diablon alltså. Och då tänkte jag ha den looken. Så här gamla Diablon. Det vore asfett med lila och snyggt då liksom. Låt oss rulla in. En grej jag ska göra också. Jag ska ta bort de här titan... Åh, vad nice det här ifrån. Jag ska ta bort titansystemet. Det såg inget bra ut alls alltså. Så att vissa av de här bilarna kommer säkert lite småmoddade. Men jag tror typ ungefär som de ser ut nu känns som de kommer vara... Låt oss se, jag hoppas vårt garage är fint. Jag vet inte hur det ser ut alltså. Jag har ingen aning. Jag har inte varit där inne sedan vi började modda liksom. Låt oss se mina vänner. Låt oss kolla på vårt garage. Vad nice. Okej, okay, så vi har gamla kontaschen och nya kontaschen här. Väldigt fina. Jag tycker gamla kontaschen blir riktigt bra. Det är kul med lite färg, alltså lite färg i den. Annars skulle vi bara kunna göra en så här hel vit också. Då blir det lite mer Wolf of Wall Street vibe. Sen har vi nya kontaschen bort med, vet du det, titansystemet. Det ska snygga för det bara i vanliga krom. Alltså. Kanske sätta en vanlig vit färg på den. Inferdusen, ja, alltså, ja, den är okej. Okay. Den duger, den är nice. Jag gillar, men vi får se vad vi gör med den framtiden. Sen tar någon... Tror vi kommer ta bort custom tires alltså. Jag tror vi kommer ta bort dem. De passar inte så mycket nu. Men jag tycker den är en nice bil. Riktigt nice bil. Och sen vår egna Gallardo alltså. Åh, vad fett det där är. Så att vi har 5 platser till vårt Lambo garage. Jag vet inte vad vi ska köra. Jag tänker Diablon. Jag vill ha en gammal Diablo. Lila. Jättegärna. Och sen vet jag inte vad mer för... Vi har ju Ignis. Weaponized Ignis kan man ha. Jag vet inte vad mer det finns som vore nice att ha. Vi hade ju en Weaponized Ignis förut på den här gubben med solden för att den var hur dyr som helst. Nu tjänar vi mycket, mycket mer pengar än vad vi gjorde förut så att vi kanske kan köpa en igen liksom. Men droppa en kommentar varför fler bilar ska skaffa. Diablon vet jag i alla fall absolut
Den står högst upp på önskelistan. Men kolla vad nice det här är. Vårt egna Lambo-garage. Alltså. Jag är så glad. Det känns svinbra. Det ser lite bättre ut nu när de står så här. Det här blir, den här sidan är asfet med alla tre vita tillsammans. Åh, vad snyggt det där är. Sen två gula där borta. Det där är king. Hörni, tack för att ni kollat. Vi syns i nästa video. Kommer bli skitbra. Ta hand om er. Hej då.